svensken Torbjörn Hellström var en av dem som överlevde söndagens lavinolycka i Himalaya. Flera personer omkom när snömassorna drog fram på berget Manaslu. Med oss på telefon har vi nu Torbjörn Hellström som idag landade i Sverige. Hej. Hej Torbjörn. Hur känns det att vara hemma igen? Ja, det är underbart att komma hem. Jag förstår det. Vi ska ta och börja med att titta på ett klipp, videoklipp som du filmade med din mobiltelefon efter lavinen hade dragit fram. Okej. Ja, det är tydligen så att vi klarar oss helt bra här. Nu var det två stycken som höll upp tältet här bakom oss. Min vän från Malaysia är här. Åkte ur tältet, snurrade tre varv. Och vaknade utanför, utan handskar, utan dojer, utan någonting. Men pannlampan var i sovsäcken. Så tur var för honom. Hade ju fina rally. Fina. We don't know what's happened to them. All the tent is away. Det är lite läskigt. Torbjörn, berätta, vad var det vi såg där? Vart var det du befann dig när lavinen drog fram? Jag befann mig på kamp 2 och själva lavinen kom ju över kamp 3 och det var ju delar av rester av den lavinen som även gick ner i kamp 2 och förde bort ett antal tält även kamp 2 då. Men i kamp 2 så skadades ingen allvarligt utan det var bara lite köldskador och så. Vad tänkte du när förstod du att det var en lavin? Vi gjorde oss ordning för vi skulle gå upp till kamp 3 och hade en tidig frukost. Så vi satt där och drack te och sen hörde vi ju lavinen komma. Och efter bara några sekunder efter ljudet så slog ju lavinen till och träffade vårt tält väldigt hårt. Men vi satt tre stycken i tältet och två av oss som satt längst in satt och tryckte ryggen mot tältväggen för att hålla upp tältet. För det trycktes ner ut av snön då. Mm. Och sen efter, kan det vara svårt att säga, om det var 10 sekunder eller något sånt där, eller 20, så var det tyst och det var över. Vad gjorde ni då? Ja, det första var ju att vi fick reda på en stund då att ett antal tält hade ju gått ner i vårt läger. Och sen fick vi även reda på att de tittade upp mot kamp 3 och såg att alla tälten där har ju alla expeditioner förberett då med att lägga upp tält. Allting var borta, ingenting var helt rent. Och vi vet att det var då 32 personer uppe och alla var borta. Beskriv känslan. Förlåt? Beskriv känslan när du blev medveten om det här. Det var ju en märklig känsla faktiskt, för det enda man funderade på, det var ju rent praktiska saker. Hur har det gått för de här människorna? Hur hårt har lavinen slagit? Är det så att de har bara glidit ner lite grann och att det är ingen fara med dem? Vi hade ju ingen aning om att det var 13 stycken som hade dött då, utan vi visste bara att de hade träffats av lavinen. Precis som vi har träffats av det innan. Mm. Du berättade förut att det var ett ljud. Kan du förklara lite hur det lät när lavinen träffade? Ja du. Det är ett brummande ljud. Sen kommer nästan som ett tåg kommer farande. Mm. Det är svårt att beskriva faktiskt. Jag minns faktiskt inte ljudet lät. Jag vet bara att det var kraftfullt och det kom överraskande. Mm. Har du varit med om en lavin tidigare? Nej, det var första och förhoppningsvis sista gången också. Mm. Hur känns det nu när du har förlorat många av de här personerna som var med?
Ja, det är faktiskt var så att inga utav mina vänner dog. Det var två stycken tyskar, Andy och Alex, som jag blev god vän med båda två. Och de visste jag ingenting om hur det hade gått för, förutom igår på flygplatsen i Kathmandu, för då träffade jag ett gäng andra tyskar. Och de tyskarna var ju träffade utan lavinen i läge 3. Och då fick jag höra att både Alex och Andy hade åkt ambulansflyg hem till Tyskland. Och att Andy skulle operera ryggen idag och att Alex var i god form då. Så att de klarade sig båda två med en ryggskada på ena killen. Mm. Jag förstår att du fortfarande är i lite chock, men fysiskt, hur mår du idag? Ja, jag mår jättebra rent fysiskt. Psykiskt så är jag nog rätt okej också. Mm. Det känns stabilt. Jag var orolig lite grann för hur man skulle känna efter. Men det är jättetråkigt det som har skett. Och sånt här sker ju ibland. Och jag är jätteledsen för de drabbade, men jag är väldigt glad över att ingen av mina vänner som var drabbade då. Mm, jag förstår det. För det kallas ju trots allt dödens berg det här, man har slog. Kommer du försöka att bestiga det igen? Nej, utan det var inte ens tänkt att jag skulle bestiga det här berget, utan jag skulle bestiga ett annat berg som heter Shoyo, som är ett lite mer lättillgängligt berg. Fast det berget tar man då från Kina, och genom att det är valår i år i Kina så var det svårt med visum. Så det var väldigt många expeditioner som tog Manaslu-berget istället. Det brukar vara typ 12 expeditioner där, och i år var det 34 stycken expeditioner, och vi var kanske mellan 700 till 1000 personer på berget, så det var väldigt många där. Mm. Vad kommer du att göra idag? Idag ska jag faktiskt träffa mitt tipsgäng och dricka bärs på Lerys och Haninge och ta det lugnt. Det är vad jag har för plan idag faktiskt. Mm. Då får du ha en fortsatt trevlig dag, och tack så jättemycket för att du var med oss, Torbjörn. Vi är strax tillbaka.